3207, 5215 och 5216. Jag ska bara klistra in figuren. Här kommer det. Ta slumpvis en kula ur burken. Lägg tillbaka den och ta en kula på nytt. Och den här som kommer, den som heter oberoende. Senare är det beroende vi pratar om. Men just när det, vi lägger tillbaka. Så det betyder det hela tiden tre. Tre stycken hela tiden. Så ska vi ta ett 3D-diagram på den. Vi har blå och sen gul. Sen la den tillbaka och ta en kula på nytt. Så har vi blå igen och gul. Eller, det finns en annan möjlighet, gul först och sen blå. Och sen, eller gul. Okay, sannolikheten att det är blå är 2/3. En tredjedel där. 2/3. En tredjedel. 2/3. En tredjedel. Så. Nu ska vi svara på de frågorna. Vad är frågan? Har inte ens läst frågan. Detta A. Så vi får sannolikheten att det är blå. Och sen blå igen. Eller stort B har jag skrivit. Skriver jag väl stort B också. Blå och blå. Då pratar vi om den här sannolikheten. Eller den här grenen. Så vi pratar om 2/3. Multiplicerar med 2/3. Det här är 4/9. Och vad är 4/9? Det är ungefär 4/9. 4/9 är 0,44. Ungefär 0,44. Eller 44%. Så jag tittar på B. Sannolikheten att det är gul. Och sen gul igen. Så har vi 1/3. Multiplicera, vi pratar om den här. Gul och gul. 1/3. Så har vi 1/9. Motsvarar 1/9. 0,11. Så. C. Frågan. Olika. Alltså sannolikheten att det är gul eller blått. Den som vi pratar här nu. Nu är det ordet eller kommer nu. Den som vi pratar här nu är den här. Skulle kunna ge grön färg eller den här gråa färgen då. Den här. Antingen blå och sedan grått. Eller grått. Grön. Nej, gul pratar vi om. Blå. Först är det blå och sedan gul. Eller först gul och sedan blått. Så vad vi kan göra är att vi adderar deras. Vi först multiplicerar 2/3. Multiplicerar med 1/3. Men adderar vi 1/3. Multiplicerar med 2/3. Så får vi 2/9. Adderar med 2/9. Då får vi. Vad får vi här nu? 4/9. Och det är också 0,44, 88, 99. Varför jag bara 2/3, sen 3/4. Jag får vara 0, om jag adderar den här 88, 99. Det är på grund kanske att det är. Men om jag adderar nu då. 4, 8, 9. Och det är 4. Exakt är 4/9 adderar med 4/9 adderar med 1/9. Och det är exakt 9/9. Jag vill bara påpeka att det ska vara 100%. Men de här ger inte riktigt bra. Därför blir det 88, blir det bara 99, 0,99 inte exakt.
enkelt då. Därför att det är inte exakt. Det är, vi har avrundat den. Ja.